Det är väldigt djup sjön. 65 meter var maxdjupet tror jag. Kändes att hittar vi betesfisken och liksom strukturen kan hålla sig runt, då har vi något att börja med. Alltså man tyckte det var svårt igår. Hade fan gjort igår 100 dagar i rad. Någonting är i koden för dagen. På sommaren det är lite busigt. Fisk!